Hej och välkomna till det här webbinariet om Konstnärsnämndens och Kulturrådets krisstöd. Vi som ska prata idag är först jag, Bongi McDermott, enhetschef på Kulturrådet. Sen kommer Louise Dahlgren från Konstnärsnämnden berätta om deras krisstipendier. Följt av Greta von Rosenstövind från Kulturrådet som kommer prata om Kulturrådets krisstöd. Efter presentationerna bjuder vi in till frågor som ni ställer genom att skriva i chatten. Och eftersom vi hoppas att ni kommer få svar på en hel del av era frågor under presentationerna när vi beskriver stöden, så öppnar vi upp chatten mot slutet av presentationerna precis innan frågestunden ska börja. Och det är för att enklast fånga upp de frågor som ni fortfarande har efter att vi har haft presentationerna. Vi ser att kultursektorn fortfarande befinner sig i en svår kris som fördjupas av att pandemin fortsätter. Vi har haft dialoger med branschorganisationer inom de olika kulturområdena som vittnar om inställda evenemang, nedläggningar, uppsägningar och långsiktiga kompetenstapp som följd. Och de här krisstöden och krisstipendierna finns förstås till för att säkra kultursektorns överlevnad i den här svåra krisen. I arbetet under 2020 och även nu under tidigt, nu efter årsskiftet, så har vi tagit in branschens synpunkter på de krisstöd som vi fördelade under 2020. Vi gör allt vi kan för att fler som har sin intäkt från kultur på olika sätt ska kunna få stöd. Vi har också genomfört stora kommunikationsinsatser för att nå sökande och för att stödja också er sökande att kunna söka och söka rätt stöd. Det som vi har sett under det året som har gått är att trots att vi har gjort de här kommunikationsinsatserna så är det fortfarande relativt många enskilda utövare som skulle ha sökt Konstnärsnämndens krisstipendier som istället har sökt Kulturrådets krisstöd. Och därför är i vissa fall också blivit helt utan stöd. Vi är två olika kulturmyndigheter som också har olika uppdrag. Där Konstnärsnämndens uppdrag riktas till de enskilda utövarna och Kulturrådets till arrangörer, organisationer och grupper. Så med dagens webbinarium hoppas vi att vi kan tydliggöra vem som ska söka från Konstnärsnämnden och vem som ska söka från Kulturrådet. Så att så många som möjligt som är i behov av krisstöd också kan få del av de här. Och med det så lämnar jag över till Louise. Ja, jag heter alltså Louise Dahlgren och arbetar som handläggare på Konstnärsnämnden. Och vi är mycket glada att vi har fått ytterligare medel att fördela då vi vet att behovet är enormt stort. Och det här är alltså den tredje utlysningen av krisstipendium som Konstnärsnämnden gör. Och utlysning av krisstipendium 3 ser i princip likadan ut som vår förra utlysning av krisstipendium 2 som var i höstas. Vårt stipendium kan alltså sökas av enskilda konstnärer inom bild och form, musik, teater, dans och cirkus och film. Och för verksamma inom ordområdet så har Författarfonden motsvarande uppdrag att fördela krisstöd. Och jag såg precis att de har gått ut med information om att de avser att fördela extra arbetsstipendier. Alla konstnärer som har drabbats ekonomiskt till följd av pandemin kan söka vårt stipendium. Och vårt stipendium söker man inte för något specifikt intäktsbortfall, utan det är ett allmänt stipendium. Man beskriver sin konstnärliga verksamhet och hur man har drabbats ekonomiskt. Och vi har totalt fått i uppdrag att fördela 154 miljoner kronor. Och vi har då valt att utlysa ett stipendium utan fast belopp. Och tanken är att, då att medlen ska fördelas mellan alla konstnärer som uppfyller villkoret för stipendiet och att alla ska få samma belopp. Men vår styrelse har beslutat att det lägsta beloppet som kommer att delas ut är 47 600 kronor.
Och det motsvarar då ett prisbasbelopp. Och det här innebär då att om det är fler som uppfyller stipendiets villkor än vi har möjlighet att bevilja, så kommer vi göra prioriteringar som kommer utgå ifrån ekonomisk situation och omfattningen på verksamheten som konstnär. Och vår utlysning är i full gång. Sista ansökningsdag är den 3 februari och vi planerar att kunna fatta beslut i april. Och därmed lämnar jag över till Greta på Kulturrådet. Hej, Greta heter jag alltså och jag är chefsjurist på Kulturrådet och jag har varit, vänta, nu, och jag har varit, hörde ni mig i det jag sa först nu? Ja, bra, det kom upp en konstig banderoll där det står slå på ljudet. I alla fall, jag har varit med och hjälpt till att tolka de förordningar som styr våra bilag och ta fram riktlinjer för de två krisbidrag som Kulturrådet har att fördela. Och därför så är jag här för att presentera våra bidrag och också för att gå igenom då det här problemet vi har att skilja på enskild näringsidkare och enskild konstnär och upphovsman och varför det blir så förvirrat var man ska söka. Men jag börjar med att presentera våra bidrag och jag har en PowerPoint i och med att det är lite mycket att hålla i huvudet bara. Ska vi se. Får upp den där. Så, och så ska jag trycka så. Nu får du nästan Bongi säga till mig om det har funkat det här. Ja, vi kan se din PowerPoint. Vi ser också dina anteckningar under. Så det är en ganska liten bild. Så att om det går att trycka på den här... Det har jag gjort nu. Bilden till större. Det har jag gjort. Det är fortfarande litet. Ja, det är fortfarande ganska litet. Men jag tror att det är tillräckligt stort för att vi ska kunna... Ska se om jag kan få till en bättre än. Här då. Nu då. Är det bättre nu? Ja. Det där är jättebra. Det är jättebra. Yes, bra. Då fick vi till det. Det är så att det första krisstödet som vi har att fördela, det heter statsstöd till särskilda behov i kulturlivet med anledning av spridningen av sjukdomen covid-19. Och det här bidraget, det är en ansökningsomgång, men man kan söka två olika bidrag. Man kan antingen söka ett tillfälligt eller förstärkt verksamhetsbidrag för sin organisation. Förstärkt blir då ifall man redan har ett verksamhetsbidrag, tillfället är ifall man är ny hos oss. Verksamhetsbidraget syftar ju till allt som man som kulturorganisation kan tänkas behöva. Det gäller de fasta kostnaderna man har, men också vilka kostnader man kommer att ha för att kunna göra en omstart och återhämta sig och förbereda sig för att starta upp igen efter den här krisen. Man kan även söka ett mer riktat projektbidrag till främjande insatser och det är väl främst organisationer som inte ansvarar för konstnärligt innehåll men som ändå är väldigt viktiga för infrastrukturen inom kulturområdet som söker det. Det kan vara digitala plattformar eller smittsäker daglig träning för dansare. Ja, allt det här runt omkring som gör att våra kulturaktörer kan vara verksamma. Men även då kan man söka projektbidrag till smittsäkra evenemang och det riktas väl lite mer mot just arrangörerna som kanske måste göra en del anpassningar för att kunna öppna upp när det väl blir tillåtet att öppna upp. Det kan ju vara publikvärdar eller plastskärmar som jag ser att man har i matvaruaffärerna. Den typen av kostnader och insatser kan man alltså söka projektbidrag till. Vi fick precis bekräftat idag att vår ansökningsomgång kommer att kunna öppnas som planerat den 8 februari. Men vi har ännu inte gått ut med de här datumen på vår hemsida. Gå gärna in och titta så att ni har koll på sista ansökningsdag och alla datum nu när vi går ut med information om det här på bred front. Jag ska bara säga att jag hör här från personer som tittar utifrån att kan inte se din PowerPoint utan de ser dig. Ja. Men jag tänker att informationen som du säger går fram i alla fall och ni får lyssna helt enkelt. Precis, jag ser till att läsa upp texten som är på PowerPointen helt enkelt så att alla kan se.
De som kan söka det här statsbidraget till särskilda behov, det är alltså juridiska personer och enskilda näringsidkare som antingen bedriver en kulturverksamhet av professionell art eller är väsentliga för kulturområdet och har sina huvudsakliga intäkter från kulturevenemang. Det här är främst då kringtjänster som scentekniker eller andra som är väsentliga för kulturområdet, men som då alltså inte har det här ansvar för konstnärligt innehåll. Eller att man då bedriver en främjande verksamhet inom kulturområdet. Även aktörer som bedriver amatörkulturell verksamhet eller nationella minoriteters kulturverksamhet av nationell kulturpolitisk betydelse kan söka bidraget. All den här informationen finns ju på vår hemsida, i och med att det är ganska mycket information att ta till sig. Och jag vet inte om du ska säga att det här bidraget kommer ju om ett tag. Eller, nej, det här är särskilda behov. Det här är det bra. Så den kommer ganska snart upp på vår webbsida. I och med att det öppnar den 8 februari så kommer alldeles strax innan den 8 februari så kommer den finnas i sin helhet på webbsidan. Och det vi kommer att ha gjort inför att det öppnar nu, det här är ju andra gången vi genomför en ansökningsomgång. Vi kommer att, när det gäller särskilda behov, det är att vi kommer att försöka vara ännu tydligare i våra definitioner av innehållet i förordningar och regleringsbrev som styr det här bidraget, så att det ska bli så tydligt som möjligt för er när ni gör er ansökan, huruvida ni är kvalificerade för ansökan eller inte. För att ansöka eller inte. Ni kan också göra ett webbtest som kommer finnas på vår hemsida för att se om ni kan söka det här bidraget eller inte. Vi har också ett krisstöd som heter statsstöd till inställda och uppskjutna kulturevenemang som har skjutits upp med anledning av spridningen av sjukdomen covid-19. Vi fick besked från Kulturdepartementet idag att det här ärendet har fastnat hos EU-kommissionen och återvisats därför att man vill att den här typen av stöd ska nu fördelas med andra EU-regler, vilket gör att vi vet i dagsläget inte när vi ska kunna öppna den här ansökningsomgången. Men vi kommer att återkomma med mer information om det så snart vi vet mer. Det är, vad jag har förstått, det jag har följt lite grann, det är att EU-kommissionen har bestämt sig för att vara striktare och öka kontrollen av de här statsbidragen på grund av corona. Och det är därför som det är inte bara vi, utan det är flera som har hamnat i den här, flera medlemsländer som har hamnat i den här situationen. Men de jobbar så fort de kan för att få igenom det här i alla fall. Och det som kan vara bra att säga är ju att det här krisstödet, det är också styrt av en förordning som måste dras i EU. Medan det krisstödet som vi nu öppnar den 8 februari för särskilda behov, som ju är ett väldigt öppet stöd och där man egentligen kan säga vad är det man behöver för att överleva inom, som kulturaktör. Ja, det styrs av en förordning som redan finns hos Kulturrådet och därför blir inte den stoppad på samma sätt i den här processen. Precis. Så det är två olika regelverk som styr de här krisstöden och det får lite olika konsekvenser. Men i alla fall, det här stödet ska man då kunna söka för intäktsbortfall eller merkostnader på grund av kulturevenemang då, som har ställts in eller skjutits upp. De som kan söka det här bidraget är återigen juridiska personer och enskilda näringsidkare som antingen då är en arrangör av det inställda eller uppskjutna kulturevenemanget i Sverige som skulle varit öppet för allmänheten, eller om man är en konstnärligt verksam aktör som arbetat med eller skulle ha medverkat i evenemanget. Och det då som ställer till det när man läser det här, det är att de flesta tänker ju, men jag är ju en konstnärlig verksam aktör, eller jag är ju en enskild näringsidkare som bedriver en kulturverksamhet av professionell art. Och det är de två beskrivningarna som finns för våra olika krisstöd. Saken är den att när vi då definierar vad en kulturverksamhet av professionell art är, eller vad en konstnärlig verksam aktör är, så är det alltså så att i sammanhanget som gäller våra bidrag så är en professionell verksamhet aktiviteter och arbete som bedrivs inom ramen för ett samarbete eller en organisation där flera personer ingår.
Och där då de här personerna har konstnärligt arbete som huvudsyssla. Och då man kan titta på hur har man konstnärligt arbete som huvudsyssla. Mycket är ju ideellt men ändå lön eller arvoderas så att det är det huvudsakliga liksom, arbetet man genomför. Och i och med att den här avgränsningen finns så är det ju så att ifall man är en enskild konstnär eller litterär upphovsman då som då behöver stöd enbart för sitt eget konstnärskap eller sin egen verksamhet, då är det ju de myndigheterna som har ansvar för de enskilda som man ska vända sig till, som till exempel Konstnärsnämnden eller Sveriges författarfond. Och i och med att Konstnärsnämnden det går snabbare för dem att dela ut bidrag helt enkelt, för det är till enskilda personer. Ansökningarna, de kan inte vänta på oss. Alltså ni som enskilda konstnärer, ni kan inte vänta på att vi bereder alla de här organisationernas jättestora ansökningar innan ni får ert stöd. Så därför kan vi inte heller köra jämsides och flytta över. Så det är jätteviktigt att man söker hos rätt myndighet från början. Ja, det var väl det. Vill du tillägga någonting, Konstnärsnämnden? Nej, jag tycker det var tydligt och bra. Ska vi öppna upp för frågor då kanske? Ja, då tycker jag att vi öppnar för frågor. Och medan vi väntar på att få in någon fråga så tänker jag att just den här frågan är när man har en enskild firma och jobbar som konstnär, exempelvis musiker, så kan man egentligen välja. Man skulle kunna söka för sitt eget musicerande helt själv och söka ett krisstipendium hos Konstnärsnämnden. Och då är det ju ganska snart som deadline ligger också då. Eller så kan man välja, om man är en musiker som har att spela med ett band, så kan man välja att söka för hela bandet. Även om man bara har en enskild firma inom det här bandet och inte har en förening till exempel, så kan man söka genom en av bandmedlemmarnas enskilda firma hos Kulturrådet för hela gruppens verksamhet. Och det är ju ett val. Ja, för det är precis det. Vi kan ju ge bidrag till enskilda näringsidkare, och anledningen till att vi kan det är just för att de många grupper och scenkonst, alltså musikgrupper eller andra sammanslutningar, de jobbar ju inte med att man startar ett aktiebolag tillsammans, utan man söker bidrag genom en medlems enskilda firma. Och det är ju tillåtet, det får man göra. Det är bara viktigt att man då specificerar sin ansökan så att det blir tydligt att man söker för en grupp eller för fler, en duos verksamhet helt enkelt. Sen så är det ju så att när det kommer till vårat bidrag till inställda och uppskjutna kulturevenemang, där är det ju väldigt specifika kostnader som vi ger bidrag till. Så därför ifall man väljer att använda sig av en medlems enskilda firma, då vill jag bara tipsa som jurist om att man ska ha ett samarbetsavtal mellan sig så att det blir tydligt att man har rätt till de pengar som den här enskilda näringsidkaren erhåller från oss. Det finns på Tillväxtverkets hemsida och vi ska länka dit också. Där finns det en mall för det. För det har vi också sett att ibland har man inte varit helt överens när man har skickat in en ansökan. Och vi har inte kunnat göra så mycket åt det. Och det kan ju också ha att göra med att alltså de ansökningar som har kommit in till Kulturrådets olika krisstöd har ju varit för högre summor än vad vi har att fördela totalt. Och det har ju också gjort då att vi har inte beviljat fullständigt sökt belopp i vissa fall och inte fått bevilja fullständigt sökt belopp i annat fall. I det ena krisstödet så är det inskrivet att vi får bevilja max 75% under en viss summa eller max 50% under en viss summa. Och det kan ju också betyda då att man har sökt för en hel grupp kanske och så tycker man att jag har inte fått allt. Ja, men då hur prioriterar jag? Och då kan det vara viktigt att man kanske också kommer överens om vi inte får den hela sökta summan. På vilket sätt fördelar vi mellan oss i det här? Så att, apropå ditt tips om överenskommelse så är det väldigt bra att ni är överens om det i förväg. Här, nu börjar jag läsa upp några frågor som kommer här. Andreas frågar, gruppen jag är medlem i tilldelades i december ett krisstöd för särskilda behov av Kulturrådet. Här är en grupp alltså.
Ska jag ange detta under stöd av mindre betydelse i min ansökan för krisstipendium 3, alltså årets 2021 års krisstipendium? Ja, där så kanske ni får svara kulturråd, men jag utgår ifrån att det räknas som ett stöd av mindre betydelse, era krisstöd. Jag tänker så här, att det beror kanske på när i tid. Det beror kanske lite på hur ni har formulerat i ansökan. Det är ändå två olika år. Nej, men i vår ansökan till konstnärsnämnden ska man ju ange vilka stöd av mindre betydelse man har mottagit innevarande de två föregående åren. Okej. Och då är det ju bara de som betecknas som stöd av mindre betydelse. Och jag antar att era krisstöd lyder under EU. Oh, jag förstår. Det är frågan om de minimis. Exakt. Jag förstår. Ja. Nej. Krisstöden är inte de minimis faktiskt. Det lyder under en annan europeisk regelverk där vi ska rapportera till tillväxtanalys istället. Så det är faktiskt inte de minimis i nuläget så som förordningarna är formulerade. Så det var en jättebra fråga. Ja. Yes. Bra, jag hoppas att du har fått ett svar på den. Du behöver inte skriva under stöd av mindre betydelse i ansökan av krisstipendium 3 hos konstnärsnämnden, alltså betyder det. Så det är den här överlappningen också om ni söker från en myndighet och sen en annan. Går det att söka trots att vi har fått stöd tidigare, frågar Anna. Vi har nödgats stänga igen på grund av pandemins fortsättning. Kan vi då söka tillfälligt verksamhetsbidrag istället för inställda kulturevenemang? Ja, skulle jag säga. Ja. Ja, det är därför krisstöden fortsätter komma. Att ni har fått ett krisstöd tidigare betyder inte att, att det inte fortsatt finns ett behov. Det viktiga är ju att man inte får exakt samma pengar för exakt samma sak så att säga en gång till. Utan att det kanske handlar om en annan period eller på annat sätt. Där kanske jag kan tillägga från konstnärsnämnden då, ja. Samma sak. Att har man fått våra tidigare krisstipendier så förhindrar det inte att man kan söka igen. Sen är det en fråga om ansökan diskvalificeras. Om man skriver till exempel 450 tecken i en ruta istället för 400. Jag tror att i kulturrådet så tror jag att det inte går att skriva mer, men jag är inte säker hur det fungerar. Det är samma sak hos oss på konstnärsnämnden, att vi har ju spärrar i rutorna som gör att man inte ska kunna skriva fler tecken än de vi begär. Om man inte skickar in sina ansökan på papper. Det är inte ett skäl för avslag. Det är inte ett skäl för diskvalificering. Utan men det kanske inte går att skicka in helt enkelt. Nej, det kan vara så att man måste se till att ansökan har skickats in, att ni har lyckats, att ni får en bekräftelse på att ansökan faktiskt har tagits emot. Jag skulle hålla mig till 400, tror jag. Ja. Det är lika bra att generellt så är väl en viktig sak att läsa anvisningarna noga och följa anvisningarna. Det som däremot ju kan diskvalificera eller göra att vi inte har möjlighet att behandla en ansökan på kulturrådet, det kan ju vara att man inte har skickat in de bilagor som står som obligatoriska bilagor. Och vi har inte tid i den här processen för att också hinna få ut krisstöden så fort som möjligt. Så finns inte utrymmet att gå igenom kanske 2000 ansökningar och se om varje ansökan har en obligatorisk bilaga och samtidigt hinna faktiskt också bereda de här och bedöma de här. Och därför är det så extra viktigt i den här processen att ni tittar själva och är ute i god tid, och är det någonting ni undrar över så mejla eller ring till myndigheterna och be om hjälp i så fall och fråga hur ni ska göra. Vänta inte till sista minuten. Nu är det en fråga från Filip som säger att det talas om enskild firma. Kan man ansöka om man har handelsbolag? Ja, alltså har man en juridisk person, och det är ju handelsbolag, kommanditbolag, aktiebolag, ideell ekonomisk förening, stiftelse, det går bra. Absolut. Från kulturrådets sida går det bra. Hur är det från konstnärsnämnden?
Ja, man kan bedriva sin verksamhet i vilken organisationsform som helst, men vi ger ju till den enskilda personen, så att det är ju inte ett eventuellt bolag eller så som vi tittar på ekonomi eller andra saker, utan det är den enskilda individen som också kommer att få, om man nu beviljas, så är det ju till privatpersonen vi betalar ut till stipendiet och inte till eventuellt bolag. Mm. Henrik frågar, hur kommer redovisningen av stödet för inställda föreställningar, inställda evenemang brukar vi kalla det för då, hur kommer redovisningen se ut? Mm. Behöver eventuella kontrakt visas upp? Kan man också söka för föreställningar som är uppskjutna från föregående år, men som ska genomföras det här året? Ja, statsstödet till inskjutna och uppskjutna och inställda kulturevenemang. Där har vi faktiskt inte en krav på allmän redovisning som vi har inom våra andra bidrag, utan där gör vi stickprovskontroller. Och när vår revisionsbyrå hör av sig så begär de in alla underlag ni har som bevisar att den informationen ni har lämnat till oss är korrekt. Så att om ni har skrivit att vi hade planerat för den här föreställningen, den blev inställd, då vill vi ha både bevis på att den faktiskt var planerad och att den blev inställd. Kontrakt kan absolut vara någonting som man skickar in som underlag. Om man kan söka för föreställningar som är uppskjutna från föregående år men ska genomföras detta år. Förordningen, när den väl kommer, där kommer det vara väldigt specifikt vilken tidsperiod det gäller. Förmodligen så kommer tidsperioden gälla det fjärde kvartalet 2020, att föreställningarna skulle planeras att genomföras då, men då alltså blivit inställda eller uppskjutna. Mm. Ja. Och jag tänker, Greta, att ett fortsatt svar på den frågan är att om det har blivit uppskjutet till i år, så som vi i alla fall tidigare har sagt, är att det räknas som inställt ifall det inte har varit genomförbart under 2020. Mm. Så troligtvis kommer vi fortsätta säga på samma sätt. Ja, precis. Och då ska man inte söka det som ett uppskjutet evenemang utan som ett inställt evenemang ifall man inte har kunnat genomföra det under 2020. Vi försöker ju styra att man ska göra en så likartad tolkning av regelverket som möjligt angående vad som är uppskjutet och vad som är inställt. Så det är viktigt att man läser våra definitioner sen när man ska söka stödet. Mm. Precis, jättebra. Finns det några regelskillnader på höstens stöd mot dessa stöd som kommer nu? Konstnärsnämnden kanske vill börja. Ja, nej, men vi, det är samma regelverk som gäller nu som för höstens för Kristipendium 2. Mm. Nej, för oss så är det alltså för särskilda behov så är det samma regelverk. Vi har dock, vi fortsätter ju att försöka förbättra oss att vara ännu tydligare så att definitionerna kan vara uppdaterade. Och jag vet att blanketten kommer också ha en del ny förklarande text just för att vi vill liksom minska utrymmet för missförstånd. Men regelverket kommer vara detsamma för särskilda behov. Hur det blir med inställda och uppskjutna kulturevenemang, det vet vi ju faktiskt inte. Därför det kan hända att förordningen måste ändras på för att komma igenom i EU. Men, ja. Sen kanske vi kan tillägga att regelverken styrs ju bland annat av regleringsbrev från regeringen. Och vi väntar ju fortfarande på det slutgiltiga beslutande regleringsbrevet från regeringen. Mm. Även för särskilda behov. Ja, det är sant. Få det ganska snart. Josefina frågar, eller säger, jag vill veta varför man stoppades på grund av att man hade eller har periodiseringsfonder i detta läge av konstnärsnämnden. Där hänger jag inte riktigt med i frågan, för att vi frågar överhuvudtaget inte efter periodiseringsfonder. Så att där kanske jag skulle uppmana Josefina här att kanske kontakta oss direkt så kan vi reda ut vad frågan är, så kan vi hjälpa dig. Det låter bra. Och Johannes säger här att angående konstnärsnämndens prisstipendium, musik, vad menar ni med följande rubrik? Senaste 5 årens kompositioner, låtar, verk.
Pops låtar som finns i diskografi anges ej. Titel, typ av verk, utgivningsår. Det verkar som en självmotsägelse att låtarna inte får finnas i diskografi, men att utgivningsår ska anges. Vilka låtar gäller det då? Ja, nu är jag expert på musikområdet, men här antar jag att vi utefter att man inte ska ange dubbelt på två ställen. Så att det är det vi avser här. Men där skulle jag också, om man har svårt att förstå riktigt vad vi vill att man ska fylla i under en specifik rubrik, så kontakta oss. Vi har handläggare på plats hela tiden som svarar på frågor, antingen på telefon eller på mejl, så kan vi hjälpa till att reda ut. Och det kan jag säga igen när det gäller Kulturrådet, att självklart kontakta oss antingen via mejl eller telefon om det skulle vara så att ni inte förstår någonting. Men jag vill också väldigt gärna hänvisa till att vi kommer också ha webbinarier om de särskilda krisstöden, där vi går in mer fördjupat. Bland annat den 9 februari så kommer vi gå in på krisstöd för särskilda behov, och då kommer vi också titta på blanketten och gå igenom blanketten och prata om vilka bilagor som behövs. Så då kan ni jättegärna lyssna, för det gör ju att fler kan få höra samma information samtidigt. Kan EU stoppa stödet för inställda uppskjutna föreställningar? Ja, alltså EU kan absolut stoppa statsstöd som man upplever är olagliga eller snedvrider konkurrensen i Europa. Vi har inte fått de indikationerna att man anser att det här stödet på något sätt är olagligt eller snedvrider konkurrensen. Utan det handlar om att man vill använda sig av ett annat regelverk, och därmed måste man anpassa den nuvarande förordningen till det regelverket. Så det kommer nog att gå igenom. Men förlåt, det blev ett väldigt juristiskt svar. Men ja. Det kommer ta lite längre tid än förväntat, helt enkelt. Mm. Och de här medlen som finns är också beslutade, så jag tänker att medlen försvinner inte. Pengarna kommer inte försvinna. Nej. Det kan vara justeringar som behöver göras i regelverk, helt enkelt. Nu kommer en fråga från Mattias som är antingen konstnärsnämnden för individ eller Kulturrådet för grupp? Eller kan man söka hos båda, för konstnärsnämnden och sitt individuella konstnärskap, och sen också för hela sin grupp, säg att man är en musiker eller en dansgrupp till exempel? Ja, där står det. Det vill säga som en basist hos konstnärsnämnden och som band hos Kulturrådet. Och dessutom för inställda evenemang. Ja, du nickar. Ja, precis. Nej, men det kan man ju i praktiken. Däremot så efterfrågar vi ju i de här olika stöden vilka andra stöd man får. Så det är viktigt att man inte söker för samma ekonomiska behov eller skada, så att man får dubbelt. För det är direkt emot EUs regelverk. Så att söker du för din enskilda verksamhet, så ska det ju vara din egen ekonomiska skada. För bandet är det ju bandets. Och när det gäller inställda arrangemang då kommer du ju få för intäktsbortfallet, och då kan du inte söka för det hos de andra. Så det är viktigt att hålla tungan rätt i mun. Men absolut, och vi tycker väl att man ska se till att man kan ta del av stöden där man kan det. I och med att våra ansökningsperioder också inte ligger exakt samtidigt, utan de faktiskt ligger, att konstnärsnämnden ligger före Kulturrådet, så kan ni inte heller veta. Och saken är den att ni kan söka hos båda, det finns en blankett man kan skicka in till Kulturrådet där man säger jag har fått stöd för samma sak från två platser. Då kan man fylla i den här blanketten i efterhand och återbetala den del av stödet som överlappar. Så det finns system, det blir ju lite mer komplicerat när det är så, men det är ingenting som hindrar. Och vi förstår att man kan inte veta kanske när man söker ett stöd och man kommer få ett annat stöd också. Eller har möjlighet att få det. Martin undrar från Dailys konstnärsnämnd. Jag frilansar i eget aktiebolag. Kan jag som regissör, producent för tv, inte film alltså, berättigas till stöd hos er? Ja, alltså vi ger ju alltså, till utövande konstnärer, däremot inte till producenter, så det är väl viktigt, men man kan ju ha det, man kan ju vara verksam inom flera fält och delvis vara producent och då regissör, men som regissör kan man ju söka om man har lidit av ett intäktsbortfall, så kan man söka hos oss, absolut.
Sen är det en fråga om det här krisstödet för inställda kulturevenemang som kommer nu senare under våren, om det skiljer sig mot tidigare krisstöd. Det vet vi inte riktigt helt. Nej. Vår förväntan hade varit att det inte skulle skilja sig, men vi är inte helt säkra. Hej, kan man söka på event som skulle varit i våras? Alltså för i förra våren, 2020, som har sökt för tidigare, men som har blivit framflyttat ännu längre nu. Ja, när vi väl får den här förordningen för inställda och uppskjutna kulturevenemang så kommer det ju anges väldigt tydligt vilken period de här evenemangen skulle ha genomförts för att man ska kunna få stöd för dem. Det är klart, hade man i våras, man var optimistisk, flyttade det till december 2020 och sen blev det inställt igen. Det är klart att då kommer det förmodligen vara inom den perioden som man kan söka för. Men man måste ju då uppge om man har fått tidigare bidrag för samma, ifall det liksom är samma ekonomiska skada. Så ja, frågan är väldigt öppen, men om man uppfyller de kriterierna så skulle jag väl säga ja. Men man måste, ni måste läsa anvisningarna och regelverket väldigt noga. Då ansökan för krisstöd 3 är nästan identisk med krisstöd 2 så kan den i princip söka med samma ansökan. Alltså behovet, tänker jag, är nästan identiskt. Har Linda som frågar förstått rätt då? Ja, alltså själva ansökningsformuläret ser ju i princip likadant ut. Vi har gjort några små justeringar så att man kan använda samma uppgifter som man använde i krisstipendium 2. Och vi frågar ju också efter samma tidsperiod, alltså 5 år tillbaka i tiden vad man har gjort. Så att det är, och samma också ekonomiska uppgifter som i den förra ansökan. Så att man kan copy-pasta. Det låter bra, tycker jag. Ju mindre jobb det här blir, desto bättre ändå. Och så ser vi, samtidigt så måste det vara rättssäkert. Men självklart så ska ansökningsprocesserna vara så enkla och smidiga som möjligt. Jörgen D undrar, kan kulturinstitutioner med huvudsakligen kommunal och regional finansiering söka Kulturrådets krisstöd? Tänker särskilt på stödet för särskilda behov. I reglerna för stödet till särskilda behov inom kulturområdet så finns det inget uttryckligt förbud mot att söka ifall man har en offentlig huvudman. Däremot så är det en rad prioriteringsprinciper som har uppställts i vårat regleringsbrev där det står att vi ska prioritera det fria kulturlivet och då en del andra aktörer också. Och det gör ju att har man offentlig huvudman så kommer man inte att vara prioriterad och stödet har varit väldigt översökt. Så att man får söka men det är inte, man är inte prioriterad helt enkelt. Tyvärr. Vi har ganska många frågor kvar och vi har liten tid kvar. Jag tänker att vi kanske kan gå över tiden till 12.45. Jag hoppas det kan fungera. Och så kan ni ju förstås gå ut om ni har annat att göra. Men jag vill bara fånga upp lite snabbt här. Vad menas med föreställningar för allmänheten? Och då är det ett exempel om skolföreställningar ingår i krisstöd för inställda evenemang. Och där tänker jag att vi säger att ja, det gör de. Så vi svarar så. Och vi har pratat lite det här med om man kan söka krisstipendium 3 eller om man redan har fått krisstipendium 2 och sagt att det finns ingenting som gör att man inte kan söka även krisstipendium 3. Så det kan ni göra. Men här är en fråga som, varför väger inte arbetslivserfarenhet lika högt som utbildning när det gäller stöd från konstnärsnämnden? Är det så? Nej, det skulle jag väl inte riktigt hålla med om, för att vi frågar efter utbildning. Men det är inget krav överhuvudtaget att man måste ha en specifik utbildning för att söka hos oss. Så att vi tittar ju främst på på omfattningen av verksamheten som yrkesverksam konstnär, skulle jag säga. Och Louise, får jag fråga en extra fråga här. Om man varit yrkesverksam i mindre än 3 år, kan man ändå söka krisstipendium 3 från konstnärsnämnden?
Ja, det kan man göra. Mm. Bra. Nu ska vi se. Den här kostymörfrågan är viktig, tror jag, som kom precis efter. Faktiskt. Ja. Skulle ni kunna klargöra igen skillnaden, vad skillnaden är på att söka stöd hos Kulturrådet och Konstnärsnämnden? Var ansöker jag som kostymör? Ja, det har vi faktiskt inte riktigt berört här. Det är nämligen så att ifall man är kostymör eller scentekniker eller någon sån här kringfunktion som är väldigt viktig för det konstnärliga innehållet hos oss då, man betraktas inte som konstnärligt verksam aktör eller det som vi har pratat om hittills. Däremot så kan man bli betraktad som aktör som är väsentlig för kulturområdet i stödet till särskilda behov inom kulturområdet. Så då kan du söka det stödet faktiskt. Och där har vi specificerat det så här. Aktörer som är väsentliga för kulturområdet betyder i det här sammanhanget en juridisk person eller enskild näringsidkare som har en professionell verksamhet som levererar varor och tjänster som är avgörande för den kulturella infrastrukturen. Så det är fortfarande en prioriteringsområde där din verksamhet ska vara avgörande för den kulturella infrastrukturen. Men du ska och du ska ha dina huvudsakliga intäkter från kulturevenemang. Så särskilda behov till kulturområdet. Ja, och det öppnar alltså nu den 8 februari hos Kulturrådet. Och anledningen till det här är ju att man ofta inte betraktas som konstnär då, eller litterär upphovsman, och inte kan söka de andra stöden. Mm. Och då kan man alltså söka som enskild hos Kulturrådet. Då behöver man inte vara en grupp. Man kan söka som enskild tekniker hos Kulturrådet. Så det var jättebra fråga. Tack. Huvudsak med teknik inom kultur. Då. Nu kommer, jag tror att vi måste börja avrunda. Om man skulle få stödet och få det sen får ett pjäskontrakt inom tiden januari till april 2021, blir man återbetalningsskyldig? Konstnärsnämnden eller Kulturrådet, tror jag. Ja, det står inte här. Jag tänker att det handlar lite om att man tror att man inte kommer ha intäkt. Man har ett behov, man har visat på det, sen så får man andra intäkter. Det kan vara relevant för båda stöden, tänker jag. Ja, hos oss, konstnärsnämnden, så blir man ju inte... Det är ju ett stipendium som vi ger på de grunder som man har lämnat i ansökan. Om man sen får jobb efter det att ansökan har kommit in, då är det inte det ett skäl för att, att man skulle bli återbetalningsskyldig för oss, eftersom vi inte ger stipendier för specifika intäktsbortfall. Mm. Men hos Kulturrådet däremot så är det ju alltså krav på att man inkommer i efterhand med den här informationen om att man inte, ja, att man har fått andra intäkter eller inkomster. För det kan ha en påverkan på att du måste kanske betala tillbaka till oss. Den bedömningen görs ju efter att du har tagit kontakt med oss. Men så oss måste ni alltid informera ifall en sån sak skulle hända. Ja, fråga till konstnärsnämnden. Om man söker nu, kan man ta med hela hösten? Glömde söka i höstas. Ja, att man skriver med vad man har haft för verksamhet under hösten. Exakt, precis, det gör man. Jättebra. Som dramatiker, är man endast hänvisad till författarfonden då, eller kan man söka hos någon av oss? Man kan söka hos författarfonden. Jag tänker, skulle man som dramatiker vara del av ett teaterkompani eller något sånt där, så kan man ju söka tillsammans på något sätt och även inkludera dramatikerns arbete och då söka hos Kulturrådet. Mm. Sen är det en ideell förening som arrangerar en musikfestival. Den tar inträde. Jag har kända artister som medverkar. Magnus Westerlund säger här, räknas vi som juridisk person eller enskild näringsidkare som juridisk person då? Ja, är man ideell förening så är man en juridisk person. Ja. Ideell förening är juridisk person. Mm. Om man har ett organisationsnummer som inte är ditt personnummer, då är man juridisk person. Och Kalle undrar, finns det någon gräns för hur stor andel i procenten fastställda inkomsten som härrör från konstnärlig verksamhet de senaste 5 åren måste vara? Och då tänker jag att den är till oss kanske, eller? Jag tänker att den är till konstnärsnämnden. Så vi ställer en sån fråga och det finns ingen sån gräns. Ingen sån gräns. Och huvudsakligen tänker jag, om man ska kunna visa det på Kulturrådets, att man har huvudsaklig intäkt, så tänker jag att det är över 50% kanske. Ja.
en fråga om krisstipendiet senaste årens tre turnéperioder och konstnärliga uppdrag. Innebär det 2018, 2019 och 2020? Det stod också någonting om omfattningen av verksamheten 2016 till 2020 i riktlinjerna. Ja, just när det gäller musik, formuläret på musikområdet så är det de flesta frågor avser de senaste fem åren. Men så är det ett par frågor som avser de senaste tre åren. Så där är det viktigt att läsa för varje fråga vad som avses. Mm. Jättebra. Jag tror vi får ta det här som sista frågan nu. Kan jag skicka med bilder eller länk i ansökan till konstnärsnämnden? Nej, är svaret. Nej. Då så, vi får tacka så jättemycket för att ni kom och lyssnade. Ni får gärna tipsa om det här webbinariet till andra som ni känner till, som också skulle kunna vara behjälpliga av att få den här informationen. Vi kommer lägga upp det på vår webbplats i efterhand, och från konstnärsnämndens webbplats så kommer det vara möjligt. Det finns länk till webbinariet också. Det kommer också textas, så att om det är svårt att höra så kommer också webbinariet finnas med text om några dagar. Tack så jättemycket. Tack Louise, tack Greta och ni som har varit med. Tack. Så ses vi. Hej. Tack, hej då. Hej.